Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Jag är så taggad för idag ska vi nämligen, här ligger min telefon. Vi ska nämligen öppna Sephoras adventskalender 2022 och den här brukar vara enligt mig svinbra. Jag har fått den här utav Sephora och i inspelande stund och när ni får den här så finns den inte riktigt att köpa än. Men den kommer när som helst och jag är så taggad. Det här brukar vara en personlig favorit för mig. Ni brukar inte, ska se här, ska att den här inte vinglar. Ni brukar inte tycka att det här är den absolut bästa. Jag brukar inte heller tycka att det är den absolut bästa, men den brukar vara riktigt bra. Och de senaste åren tycker jag verkligen att de har steppat upp. Så jag är skittaggad på att se vad som finns i Sephoras kalender. Det här är alltså inte Sephora Collection utan det här är Sephoras blandade kalender med massa saker som finns i deras sortiment och märken som de har hos sig på Sephora. Så jag är skittaggad, det brukar vara en härlig mix mellan smink, hudvård och mycket mycket annat. Så jag tänker att vi hoppar in i den här videon och hoppas att ni är taggade. Jag kommer att uppdatera med en reklamlänk här nedanför i videon när den finns att köpa. Så jag tänker att vi hoppar in, men den är lite, jag måste hämta en sax tror jag, för den är tejpad åt alla håll här. Så jag ska bara få upp den här så ska vi hoppa in. Okej, nu har jag öppnat den här så ska vi se. Jag drar av lilla sliven som är på den här så ska vi se. Är det här en... Okej. Åh, vad fin den är! Och jag älskar att man kan lägga bort locket, gud vad fint. Alltså den är jättefin. Det är små lådor, jättefint. Förra året så var den röd. Och den var jättefin då också, men det här älskar ju blått alltså. Det är flera kalendrar som har varit blåa i år. Typ Rituals kalender har ju också varit guld och blå. Och det, jag tycker det är så himla fint. Låt oss nu hoppa in, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Om du inte vet vem jag är så heter jag Margareta. Jag gör skönhetscontent på den här YouTube-kanalen året runt. Men så här år så öppnar jag ju typ alla skönhetsadventskalendrar som finns på marknaden. Så lämna jättegärna era rekommendationer och sånt här nere för vad ni vill att jag ska öppna. Men idag ska vi alltså fokusera på Sephora. Låt oss öppna lucka nummer 1 i Sephoras adventskalender. Det är två lager. I lucka nummer 1, och nej, det är massa såna här små bitar, då ska jag stänga dem där direkt. I första luckan så är det någonting som jag inte tycker om och det är Mario Badescu's Facial Spray with Aloe Vera och Coconut Water. Mario Badescu är jätteomtalat, jätteomtyckt, alltså jag vet att ni blir glada. Men jag, min hud fixar inte alla de eteriska oljorna som är i Mario Badescu's produkter. Alltså de gör inte det, och det tycker jag är tråkigt, men de är väldigt populära. Så först har vi fått en mist alltså ifrån Mario Badescu. Sen i lucka nummer 2 så är det någonting mindre, den är väldigt lätt. Hela den här kalendern är faktiskt ganska lätt. Alltså den här! Okej, jag är så glad, jag måste stänga alla de här för det, alltså, det är såna här små korvar i som kommer åka överallt. Okej, den här är så bra, det här är från Huda Beauty. Det är deras full size life liner, quick and easy. Jag har en sån här framför mig någonstans, alltså. Jag har den här, jag älskar den, det är en utav, jag behöver inte öppna den här än för att jag har den igång. Men den är världens minsta lilla eyeliner. Och den är så himla pigmenterad och så lätt att jobba med. Just att den här lilla flicken är så liten så är det jättelätt att göra eyeliner med. Det blir perfekta små raka linjer. Så glad att vi har fått den här i full storlek. Oh my god, jag skulle ha köpt en ny annars. Jag tycker den är skitbra verkligen. Lucka nummer 3, de verkar ligga i ordning vilket jag tycker om. 3, 4, 5 och så vidare. Så det låter ju bra. I nästa, vi har fått Augustinus, nej vad säger man? Jo, Augustinus Bader. Vi har fått, det är ett jättelyxigt hudvårdsmärke. Och vi har fått deras The Face Oil med TFC8. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Den här ska jag definitivt behålla. Det är alltså en ansiktsolja. Och det här är som sagt ett skitdyrt hudvårdsmärke. 10 ml är... lite, men inte liksom vansinnigt lite, speciellt inte en olja. Alltså the amount du behöver är så lite, du behöver så lite mängd varje gång du ska applicera den här att den här kommer räcka skitlänge. Gud vad roligt. Jag älskar när man får lyxiga produkter så. Det gör mig glad. Lucka nummer 4. Är den här? Det är en sån här bar. Okej, jag har testat lite ifrån det här märket. Det här är Unbottled heter den, och det här är solid body wash, det är alltså en hård tvål. Den här just ser ut att vara, gud vad gott den luktar, väldigt naturligt och mjukt, men luktar väldigt gott. Det här är helt enkelt en tvålbar till kroppen, och de har också shampoo och sånt också i såna här hårdformater. Den här ska vara för alla hudtyper. Roligt med en hårtvål ändå, och jag vet att det här är ju väldigt populärt just nu med
att minimera sitt vattenflyttande liksom. Alltså att saker är koncentrerade när de kommer hem. Så I like that. Än så länge, 4 luckor, riktigt bra mix. I don't mind it at all. Inga exemplariska grejer ändå, förutom eyelinern ifrån Huda Beauty. Åh, men jättebra. Alltså jätte. Det här är Sephora. Sephora Collection, alltså deras cream lipstain. Det är typ som ett liquid lipstick som torkar typ 90% torrt. Och är superbekväma. Det här är färgen 13. Jag är jätteglad att vi inte fick ett rött. Man får, eller jag får som öppnar så här mycket adventskalendrar, otroligt mycket röda läppprodukter. Och jag tror att många av oss älskar den här lite mer neutrala läppen. Och det här är alltså Marvelous Mauve heter färgen. Superfin, formulan på de här är jättebra. 2 full-size sminkprodukter då på lucka 5. Det är jag inte alls arg på alltså. Lucka nummer 6. Inget här i, det är det väl, men Charlotte Tilbury, we have got the mascara. Ifrån Charlotte Tilbury så har vi fått deras Push Up Lashes i Pillow Talk. Det är alltså en super black, superfin, superbra mascara. Jag har testat den här innan, det finns video på den här på kanalen tidigare. Spännande att det är Charlotte Tilbury i Sephoras kalender. För i Sverige så har inte vi Charlotte Tilbury någonstans, inte på Sephora heller. Man kan beställa Charlotte Tilbury på ASOS, på deras egna hemsida går alldeles utmärkt. De har som en, om du väljer Sverige liksom, så kan du få den hemskickad utan några extra tullar och ingenting. Så det går att få tag i Charlotte Tilbury. Men jag önskar och längtar till dagen Charlotte Tilbury finns på svenska Sephora. Och det kanske är dags nu då, eftersom de har en mascara ifrån märket i kalendern. Väldigt roligt tycker jag. Älskar Charlotte Tilbury. Lucka nummer 7, jag älskar att jag inte behöver leta. I lucka nummer 7 så har vi fått Hydrating Shampoo ifrån Moroccan Oil. Och de här är också otroligt populära. Alltså vi snackar sinnessjukt populära. Jag tror inte att jag har testat just de här Hydrating-serien. Och gud vad gott de luktar. Hoppas också att vi får balsamet. Jag säger alltid det när jag får shampoo eller balsam i kalendern. Att jag hoppas att jag får båda. Då är oddsen mycket större att jag kommer testa dem. Om man får liksom den fulla serien. Får man inte det så hade jag heller fått typ en hårmask eller någonting annat. Men kul, Moroccan Oil är superpopulärt, superbra. Deras textureringsspray är magic. Älskar att jag inte behöver leta. Vad har vi här då? Okej, den här ska vi testa. Det här är en fullstorlek igen. Sminkprodukt är från märket Too Faced. Det är deras Maximum Plump Lip Injection. Alltså deras Lip Plumper. Och det här är alltså Maximum. Och den här finns i flera olika varianter. Jag tror att det här är fullstorlek. Det ser ut som att det här är fullstorlek. Sorry om jag har fel, men gud vad roligt. Jag tror att Lip Plumpers är ju otroligt, ska man säga, önskat. Alltså folk vill ha så mycket lip plumpers. Roligt, den ska vi definitivt testa. Jag kanske kör en TikTok på den eller en reel eller så. Nej, nu är de inte i ordning sen. Vad var jag på då? Var jag på 9? Nu ska vi se. Ja, 8. 9. Okej, de var nästan i ordning i alla fall. Det gör mig ju glad. I lucka nummer 9 så är... vi är så glada. Det här är inte fullstorleken, men det ser ut som... fullstorleken i en bebis. Det här är krämrogen ifrån Tarte och det är deras Breezy Cream Blush i Peach Sunset. Jag har faktiskt den här i fullstorlek. Fantastisk formula. Bronsen i den här Breezy-serien, i den här då blåa, är fenomenalt bra. De är typ lite mer mossiga än liksom flytande. Otroligt återfuktande, sitter jättefint hela dagen. Jättefin färg vi får också. Gud, väldigt otippat. Den här är jag inte trott att vi skulle få i kalendern. Och även om det här är en travel size så kommer den här räcka er så fucking länge. Så de är så dryga, den här typen av krämprodukt. Så roligt, så mycket smink hittills. Alltså Sephora är ju en sminkbutik, men det betyder ju inte att vi får massa smink liksom. Och det tycker jag är kul. Nu ska vi leta efter nummer 10. Den är här bakom och gömmer sig. Så den ska vi ta nu. Det är väl nu allting faller ut då. När jag börjar på lager nummer 2. Standard. Annars, om ni någonsin sett en kalendervideo på mig så vet ni att det är standard. I lucka nummer 10. Jag blir så glad! Dermalogica är en av mina absoluta favorithudvårdsmärken. Magnifikt märke, och det här är en av mina favoritprodukter från deras Daily Microfoliant. Och ni tror att det är en liten size. Det här är 13 gram.
Den här kommer alltså räcka er forever. Jag har full storlek. Jag vet inte hur länge jag har haft den. Jag borde nog slänga den för att jag har haft den så himla länge. Men det här är alltså en puderexfoliering. Enzymer i den här, alltså det är bara ett puder. Man lägger ut lite i handen på blöta händer och man gör det till en paste eller kräm eller lödder, kallar det vad du vill, och exfoliera ansiktet. Och tanken är att man ska kunna använda den här varje dag. Det tycker inte jag behövs. Du behöver inte exfoliera ditt ansikte varje dag, men några gånger i veckan, och du kommer vara så nöjd. Den här är fantastisk. Gud vad bra. Jag älskar också den här storleken, så jag kan hälla över ifrån den stora, för den stora är enorm alltså. Så jävla roligt. Kul. Vi får ofta mycket från Dermalogica i kalendrar, men tyvärr så tycker jag att det är mycket av de produkterna som inte jag tycker om. Typ vitamin C och så. Lucka nummer 11. I lucka nummer 11 så har vi en mascara till ifrån Rare Beauty. Jag hoppades att vi skulle få någonting ifrån Rare Beauty. Jag har testat den här mascaran, det finns en recension här på min YouTube-kanal. Det är inte så länge sedan jag hade den igång. Nu har jag rensat ut den för den har varit öppen lite för länge. Den här är jättetrevlig. Den ser ut i wanden, alltså i själva mascaraborsten, så ser den ut lite som Too Faced Better Than Sex. Men den är krämigare och sitter mycket bättre på mig än vad den gör. Jätteroligt. Jag hade kanske hoppats på typ ett flytande blush eller någonting från Rare Beauty, eftersom det är deras hero-produkter. Men jag tar en mascara. Jag är inte bitter på det sättet, vet ni. Lucka nummer 12. Jag älskar Christopher Robin, det är inte så man säger. Det är ett franskt märke, som man säger det på ett väldigt franskt sätt. Och jag är tyvärr inte fransman eller kan prata franska, så jag tänker inte försöka. Det här är deras Regenerating Mask med Prickly Pear Oil. Oj, vad gott den luktade. Jag tror inte att jag har testat just den här. Deras exfoliering för hårbotten är magnifik. Alltså wow vad den är bra. Så jag är alltid taggad på det här märket. Inte en jättestor storlek för håret tycker jag. 40 ml, ni ser att det liksom inte är tvärmycket produkt. Men luktar jättegott, ser fram emot det. Det ska alltså vara en After the regenerating shampoo, apply from roots to tips, leave for 5 minutes, then rinse. Så att det är en snabb hårmask helt enkelt. Ska absolut testa. Allt jag testat ifrån märket som sagt har jag gillat. Så, och det är inte jättemånga, 4-5 produkter kanske. 13. De är lite svåra att få ut de här, men det är väl bara någon lucka till. Sen kan jag skuffla runt dem lite. Lucka nummer 13, vad har vi där? Vi har en full size från The Ordinary. The Ordinary är ju ett väldigt populärt hudvårdsmärke. Inte alls dyrt faktiskt. Och det här är deras Caffeine Solution. Den är jättebra. Caffeine Solution är ett underögonserum som man lägger under sin ögonkräm. Ska hjälpa till mot puffighet under ögonen, mörka ringar och så. Är det någon ögonprodukt som jag verkligen märker en tydlig skillnad när jag använder eller inte, så är det den här. Och jag har inte haft den på länge. Så det är jätteroligt, den här är fenomenalt bra. En av The Ordinary's absolut bästa produkter tycker jag. Så det är roligt. 14. I 14 så har vi Makeup Forever fullstorlek primer. Det är väldigt mycket fullstorlek smink i den här. Jag tror inte det brukar vara det. Det här är i alla fall från Makeup Forever, deras Step 1 Hydra Booster Primer. Det är alltså deras återfuktande primerbas. Makeup Forever brukade vara kända för sina primers. De brukade användas överallt på hela internet och de är väldigt väldigt bra. De var liksom inne på primer innan primer var en grej. Och de har gjort det så himla bra och jättekul att få den här i fullstorlek. Alltså så kul. Hittills har vi alltså fått en, jag ser det här typ som en fullstorlek fast ni vet att det inte är det. 2, lippplampen, eyelinen, liquid lipsticket i fullstorlek. Det är bra alltså. Det är riktigt bra. Om det är produkter som man har tittat på eller varit sugen på eller blir taggad på. Bara de sminkprodukterna är typ värdet på den här kalendern. Så det gör mig skitglad. 15. I lucka nummer 5. Holy fuck i helvetet satan, vi har fått min favorit crème rouge. Okej. Det här är Milk Makeup och det är min favoritfärg. Jag har ju obviously redan den här, men det här är Work. Alltså the amount of times jag har pratat om denna produkt. Alltså den här är helt vansinnigt fin. Crème rouge som är så lätt att jobba med. Så himla fin på huden och Work är min favoritfärg. Det finns ju poppigare färger också om man har en mörkare hudton eller så än mig. Men alltså Work är så
himla fin. Det är typ som en liten dusty mauve typ. Den är magisk. Jag älskar Work, jag älskar Milk, jag älskar, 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 älskar deras krämprodukter. Sa jag det förresten att jag älskar Milk? Okej, jag är så glad. Jag är så glad. Oh my lord. 16. Låt oss hoppas att det fortsätter lika bra. Det här är från märket Pi. Och det är Pi's Detoxifying Overnight Face Oil. Vi har redan fått en olja. Alla älskar kanske inte oljor, men det här tror jag kanske är någonting lite annat. Pi, som man säkert inte säger så heller, den är fan svart, är ett väldigt lyxigt märke. Och det här ska typ vara detoxifying då. Men jag kan inte svara på någonting om den här. Jag vet ingenting om den, aldrig sett innan. Men spännande, inte superstor heller. 10 ml även den. Med det sagt så kommer det räcka er fantastiskt länge. Oljor är dryga som 17. 17! Oh, Olaplex! My goodness! Vi har fått Olaplex nummer 3. Repairs and strengthens all hair types. Det är alltså deras original reparerande mask. Inte att missuppfatta för deras nya återfuktande mask, utan 03 är ju den som ska hjälpa till att reparera håret. Så roligt, lite snål storlek. Jag hade sett en lite större storlek om jag hade fått välja. Men jag är inte arg över det ändå, med tanke på att jag tycker att vi har fått bra storlekar. Milk, älskar dig så mycket. Så mycket. I nästa lucka nummer 18 har vi fått flera saker. Vi har fått två saker, eller tekniskt sett tre, men från två olika märken. Först har vi fått Flash Patch ifrån Patchola. Det är deras Restoring Night Eye Gels och deras Rejuvenating Eye Gels. Alltså två stycken underögon masker. Älskar Patchola. Allt jag någonsin har testat ifrån märket har varit magnifikt. Jag har testat den här, men inte den tror jag. Jag vet att jag har testat den, lite osäker på om jag har testat den. Men de kommer jag också absolut behålla, jag älskar underögonmasker. Sedan är det Innisfree, deras som är ett K-beauty märke. Pore Clearing Clay Mask. Jag tror att jag har haft den här, men det är inte riktigt min grej. Alltså, jag kan inte ha clay mask så himla mycket, för att det torkar ut min hud så himla mycket. Men kul! Okej, vi lägger på ett kol. Lucka nummer 19. Åh, ifrån Sephora Collection, eller Sephoras egna märke, så har vi fått deras C och E Ultra Glow Serum. Det här är ett jättefint serum, det är ett fullstorlek. De här är lite dåligt limmade i år, nästan alla kartongerna går sönder. Och det kanske inte är en big deal, men jag tycker att för en så här dyr kalender så tycker jag ändå inte att det ska vara ett problem. Men det här är alltså ett fullstorlek serum, ger en jättefin lyster i huden. Det är lite åt det oljigare hållet, men det är inte ett oljeserum, men den är lite fetare liksom än många andra. Så jätterolig storlek. 20. Vi har alltså 5 stycken kvar. I lucka nummer 20 så har vi en fullstorlek av Ren Clean Skincare, deras Ever Calming Ultra Comforting Rescue Mask. Supertrevlig, återfuktande, lugnande ansiktsmask som är typ mer av en gelform, du kan ha den på över natten. Den är skittrevlig. Jag har också använt den en hel del för att ha typ på morgonen, och sen tvättar jag bort den en stund innan jag ska göra sminket och så. Jättetrevlig. Ren överlag är ett jättetrevligt hudvårdsmärke. Så jättekul med just en ansiktsmask i full storlek tycker jag. 21. En till mascara. Lite tråkigt. Den här är dock väldigt trevlig den här också. Det här är Benefits, en av deras senaste. Det här är The Real Magnet Mascara. Behöver jag 3 stycken såna här storlekar på mascara? Kanske inte. Är det en bra storlek? Absolut. Är jag arg på det? Absolut inte. Men snacka om att det är lite skillnad ändå. Den här är 4,5 ml i. Det här är 8 ml. Och Charlotte Tilbury är oklart hur många milliliter. Faktiskt. Ja, alltså det är väl nice. De flesta går väl också kanske genom mascara ganska mycket. Och jag tänker typ att det är ett jättebra inköpsport för att se vilken man kommer tycka om sen liksom. Det var 21, ja. 22 tar vi nu då, den sista stora luckan. Det är någonting som är inglasat i ett ljus. Nej, vad tråkigt. Ah, det är ett stort ljus i så fall. Det här är jävla rituals också. Och så är det den här förbannade sakura-doften igen. Luktar skitgott, men jag får migrän deluxe. Litet mini-sakura-ljus. Vi hade väl i alla fall kunnat få ett lite större än så här. I'm just saying. Lucka nummer 23. Här är någonting i kartong.
Jag älskar ju Paco Rabanne. Alltså Olympia har ju varit min all time favoritparfym i många många år. Oh my god, kolla vad gullig den är. Det är alltså en miniatyr av deras nya. Jag har inte ens doftat på den här. Det här är deras, jag tror absolut senaste släpp som har precis släppts här nu nyligen. Vi ska se här. Jag ska bara se så att jag inte bryter av något. Den här kommer jag, men gud, ska jag trycka? Nej, jag ska trycka eller? Nej, jag ska dra av tror jag. Jo då, det är en sån här. Åh jävlar, luktar jättegott. Ja, okej, den luktar jättegott. Superkul, jag älskar Paco Rabanne. Jag har i stort sett alla deras kvinnliga dofter. Eller, som är typiskt marknadsförda kvinnor. Men jag har inte den här nya, så det känns ju jätteroligt. Den är så fin, själva kartongen också. Jag älskar när miniatyrer kommer i original uppsättningen. Sista luckan i Sephoras adventskalender 2022 är... någonting i kartong. Det är Natasha Denona! Oh, okej, den här kalendern hörni. Det här är mini-retro-paletten ifrån Natasha Denona. Älskar de här mini-pluttarna. Alltså nej, kolla! Den är så fin! Jag har dem tidigare års. Det är alltså en liten trio från Natasha Denona som är... så bra ögonskuggsformula. Jag älskar, och den här var så himla fin. Gud vad roligt. Det hade jag inte förväntat mig på sista luckan faktiskt. En Natasha Denona ögonskugga faktiskt. Okej, okay, det här är, jag har inget exakt pris på den här kalendern som ni kanske förstår som jag har fått den hemskickat. Men jag vet ungefär vad den brukar kosta. Jag tycker att den här är värd det. Det är mycket smink i den här, vilket det sällan är i de här större typ vad ska man säga, varuhuskalendrarna liksom. Bra kalender, värd sin prislapp, jag tycker jättemycket om den. Jag vill veta precis vad ni tycker. Är det för mycket av någonting, är det för lite av någonting, vad hade ni velat se? Några saker hade kunnat vara i större storlekar, några saker hade jag kunnat skippa. Men överlag en riktigt fin adventskalender. Tack så jättemycket Sephora, jag uppdaterar reklamlänken när den finns. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det, så syns vi igen i min nästa video.